där är färgerna som är till av kvinnor och är till kvinnor. Det är som kämpebra. Ja. Jamen så er vi ved at være klar allerede. Så hurtigt er vi nemlig her med primærrejsen for vores Porsche Classic Cup. På tredje pladsen, manden klarede alene med start nummer 4. Thank you.
Mm-hmm.